Blir det någon cykelköpare? Det blir det. Har du provat många innan du har bestämt dig? Nej, det har jag inte. Jag vet vilken cykel jag vill ha så att det är inte svårt. Tycker du att är det bra ekonomiskt att köpa den nu genom VGR? Absolut, det tycker jag. Det är ett väldigt fint erbjudande. Cykeltouren inom Västra Götaland har varit igång en tid nu. Hur många platser har ni besökt? Hittills har vi besökt 8 platser. Vi har varit runt nästan hela regionen nu. Och intresset? Intresset är jättestort för det. Och hittills dags har vi sålt ungefär 200 cyklar. Och jag tippar på att 60-65% av dem är elcyklar. Oj då, hur blir det med motionen då? Det blir bra för du måste trampa, annars hjälper inte elmotorn till. Nej, elcyklar det är en ganska stor investering. Det är en stor investering, men du har ju möjligheten då att avbetala på 3 år så att det blir mer överkomligt då. Vi har ju pratat med några stycken här vid något tillfälle här och de är ju verkligen nöjda med den här VGR-rabatten. Ja, det ska de ju vara. På en elcykel har du för närvarande 3 000 kronor i rabatt. Och på en mer standardcykel har du 2 500. Så det är en fantastisk rabatt. Nu har du provkört en elcykel. Hur var det? Det går fort. Det var jätteroligt. Så nu köper du den? Det kommer nog bli så, ja. Det gör det. Innebär det att du kommer att cykla till och från jobbet? Ja, åtminstone under den här tiden på året så kommer det göra det. Det finns nog dubbdäck också. Det gör nog det för kallt, tänker jag. Men jag har inte cyklat innan för jag har för lång uppförsbacke. Jag orkar inte med det. Men med en elcykel så orkar jag nog det, tror jag. VGR-rabatten, har det betytt någonting i köpet? Ja, det gör det. För det är ganska dyrt med elcykel. Så det är klart att det påverkar, det gör det. Du lär också ha köpt en cykel. Ja, jag har köpt en cykel idag. Har du gått och funderat på det här länge? På att jag ska köpa en cykel, ja. Jag har en jättegammal förut. Ja. Det här VGR-erbjudandet, är det någonting som skyndade på köpet? Ja, absolut. Jag upptäckte det i veckan. Tyckte det var jättebra erbjudande. Och vad blev det då? Det blev en vit Tove, en Crescent, damcykel, 7-växlad. Och det här med cykelutmaningen, vet du någonting om det? Jag har varit med för några år sedan. Ja. Kanske haka på igen? Kan hända. Jag kanske börjar cykla till jobbet nu. När jag får en riktig cykel. Ja, du har också skaffat dig en ny cykel idag. Ja, jajamensan. Vad blev det? Det blev en Crescent Tove. Damcykel, 7-växlad. Färg? Svart var Den här extra rabatten vi har nu på 500 kronor, den lever ju till den 18 april. Men sen går vi ner på de vanliga priserna då, rabatterna. Och de är ju också jättebra. Så ni kommer att fortsätta den här cykeltouren runt om i länet? Jajamän, nu kommer vi göra en specialsatsning i Kungälv i maj exempelvis. Och sen kommer det bli andra olika specialsatsningar hela tiden. Och vad säger du till VGR-arna ute i länet? Ja, om man ska köpa en cykel så ska man ju passa på att göra nu utav de här förmånliga priserna. Och sen kan jag passa på att nämna nu att Hisingen runt i år öppnar en elcykelklass för de som vill vara med.